Hej allihopa, här är jag nere i härliga södra Sverige på Vrages gård för att se hur förberedelserna går inför Strauss Farmer Cup Challenge. Strauss Farmer Cup Challenge är en tävling där 6 olika lantbrukare runt om i Europa tävlar om att skapa Strauss nya logga på ett av deras fält på så spektakulärt sätt som möjligt. Jag tycker att vi nu tar en titt på hur fältet ser ut här på Vrages gård, så häng med! Nu har jag ju varit ute och kollat på fältet, men jag skulle vilja veta lite mer om eran gård. Kan inte du berätta om vilka som bor här och hur kommer det sig att ni är just här? Då är jag och min familj som bor här, min man och 3 barn. Vi har en dikoproduktion med 120 dikor ungefär som kalvar för tillfället. Det är fullt av kalvar. Här är lite växtodling. Där odlar vi vall till korna, majs också till foder och potatis till stärkelse och raps. Kan inte du snälla berätta, vart är vi någonstans i Sverige och hur kommer det sig att vi är precis på den här platsen? Vi är öster om Lund i orten Södra Sandby. Det är en arrendagård för tillfället. Vi flyttade hit här 2015, jag och min man, och sen dess har vi då byggt upp vårt företag med dikor och maskinstationer. Men hur kommer det sig att just ni valde att bli lantbrukare? Är det någonting som ni har börjat med precis nu, eller är det någonting som ni har hållit på med hela livet? Vad har ni för bakgrund? Både jag och min man har ju är från lantbruksfamiljer, så det var ett rätt så naturligt steg för oss båda. Vi gick lantbruksskola tillsammans och sen så har det liksom fortsatt i den här passionen att vara i den gröna näringen och liksom producera mat. Och det känns som det är en livsstil. Absolut. Att det är någonting som man verkligen får dela tillsammans, så måste det vara helt fantastiskt. Det är verkligen att leva tillsammans bland djur och natur och väder och vind. Det är det som styr vårt arbete. Kan inte du snälla beskriva med 3 ord vad det är som gör att lantbrukare är så fantastiskt? Vad är det du känner själv? Så det är passionen liksom att få leva och jobba med djur och natur. Ja. Livsstilen, du vet ju inte hur din dag kommer att se ut. Och det är också den stora utmaningen i att leva i naturen och med djuren. Det är otroligt roligt. Efter mycket velande och mycket genomgång i familjen på vad vi skulle välja och hur den skulle se ut, så har vi kommit fram till den här modellen. För det mest spektakulära har vi då valt en blomma, en honungsört, som då ska gynna den biologiska mångfalden i fältet och dra ut insekter. Och sen så i mitten, för att få till den 3:e färgen, så väljer vi ett vårkorn som vi ser ut. Så vi har varit i kontakt med ett GPS-företag och de har då gjort styrfiler till oss som då kommer att sättas in i traktorn, och där kommer vi sen kunna köra efter de här styrfilerna i traktorn. Så Josefin och Ludvig, nu står vi här och min stora fråga är ju, vad var det som fick er att vilja vara med i den här tävlingen? Det var ju en utmaning, det är något annorlunda. Precis, det är inte det, man gör ju inte det här varje dag. Nej, kanske. Precis. Och lite roligt faktiskt, som gjorde att vi ville vara med. Och hur ska vi då lyckas, eller nu tar jag ju med mig i tävlingen här, men hur ska ni lyckas få hem trofén till Sverige? Det är ju att göra det så spektakulärt som möjligt. Färg, som jag visat tidigare. Ja, men precis. Olika färger. Jag tror ju på er, såklart. Ja, och ni som kanske inte har riktigt koll, så har vi faktiskt Ludvig med oss här. Och jag tänker att Ludvig kort kan få berätta, vem är du och vad är ditt uppdrag här på gården? Medarbetare. Jag har jobbat här i 3 år till hösten. Kör det mesta av maskinerna och hjälpt till med djuren. Och jag har ju hört nu bakvägar här att du är ju den som faktiskt kommer att ha ganska stort ansvar i den här tävlingen med att få ut mönstret. För hur ska vi få ut, jag säger fortfarande vi, men hur ska vi få mönstret på fältet? Ja, vi har ju tagit hjälp av ett större GPS-företag att få fram en form av styrfil eller en linje så vi ska kunna få ut den här fågeln då på fältet. Precis. För att kunna använda oss av GPS så det ska bli så exakt som möjligt, så att säga. Så att i höstas började ni, och hur skulle ni säga, hur lång tid kommer det här ta? Alltså vad är er plan för att få det här att bli helt perfekt när det är klart? Ja, så nu har vi ju tekniken är ju hos oss nu. Så nu är det ju det praktiska vi ska ha ut. Vi ska så, det stora är egentligen nu .
alla förberedelserna. För sen kan man ju inte påverka så mycket. Nej. Vad skulle ni säga är den största rädsla? Vad kan gå åt skogen? Om man tänker som ni inte kan styra över kanske. Att det blir en väldigt kall vår till exempel. Eller att om det kan bli det och sen att det kan bli väldigt torrt och då kan det ju bli problem med... Ja, det är ju den stora utmaningen med detta också ju. Precis. Att liksom, och det får vi ju leva med. Så vi får ju verkligen hoppas att vi kan ha med oss vädergudarna. Eller hur? Vädergudarna ska vara i Sverige i år. Och lämna Europa för sig. Men tusen tack för att jag fått vara här idag och det ska bli så kul att få följa ert arbete och framförallt få se slutresultatet. Och stort lycka till! Ha det så bra! Hej då! För att inte missa någonting nu, tävlingen fortgår. Vill ni veta mer om de övriga bönderna så går ni in på YouTube, ni klickar på prenumerera-knappen och glöm för guds skull inte ringklockan. Der Strauß Farmers Cup.